Åh nej, nu kommer någon hit. Nej, det är jag. Nej, men steg alltså. Ja, jag hör honom. Jag är bakom. Nej, nej, där var du. Jag kommer att dö. Oj, jag fick dem. Jävlar. What goes up must come down. Det flög högt. Det gjorde den. Har du en present till mig? Ja. Marabou. Oh, den här kycklingen. Har ni sett den här kycklingen i stekpanna graffitiad på väggen? Det där är ju målet med allt liksom. Här har du lite mer aquamo. Jag håller på att dö här. Tack så mycket. Sa roboten Lin till Flax. Men jag är inte en... Titta på dina fötter. Det är dina fötter, Lin. Oh, en väst. Tack. Flax är bäst, bjuder på väst. Det var roligt. Jag är knockad, de kommer döda mig. Nej, där är jag död. Flankar du honom, Miss Flax? Jo, det gör jag. Tog honom. Snyggt! Nej. Oh, jävlar. Oh! Oj, oj, vad gör du? Pax för paviljongen. Kan du glömma? Säger båda och springer åt annat håll. Ja, ja, det är ju bara. Level 2 väst. Var? Här inne. Du har fortfarande inget sekundärt vapen. Aj. Jag siktar på den. Där är den, där är den. Vilket as. Berglin kommer då. Nej, men här då, du får den. Nej. Jag vill inte ha din smutsiga väst. Men ta den. Här, jag la den här. Kom tillbaka. Du lär behöva mer än vad jag behöver. Sluta, ta den. Kom och ta den här. Där. Slitningar i gruppen, Robinson. På torsdagar. Alltså bredvid hennes hälsa och bredvid lilla minimappen så har hon en så här... En hjälmsymbol och en västsymbol. Hur får man den? Jag såg den? Någonting i inställningarna nu. Equipment HUD off. Man tar on på den då. Vart var det då? Settings? Ja, nej, graphics. Ja, titta, nu har han en liten väst nere till. Jag med, och vapen också. Då står det vid kartan vad man har för vapen. Ah, det var ju det är bra när man kör first person, när man inte kan se sitt eget huvud och glömmer bort att man har hjälm. Snyggt fångat, Limpan. Tack. Tack så mycket. Välkomna till våran ö. Sluta tänk på regn och snö. Här, Alexander. Den här är din. Jag tycker du ska ta den. Men Lin, fick jag inte. Det säger mig att det inte är så mycket folk. Oh! Det är lugnt, jag fick ta det här. Snyggt. Bravo. Fyra gånger scope, hej! AK, hej! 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 Jag har... Hej, hey Monica. Hej, hey på dig, Monica. Det ser ut som jag luktar på Lins fötter om jag har den här kameravinkeln. Luktar det gott? Lavendel. Åh, jävlar, där tog marken väg slut också. Jag tror att... Nej, nej, nej! Mr. Bond! Vadå, fortsätter vi med Buggy nu? Jag skulle säga nej. I alla fall leka att vi är med i Fast and the Furious och bara... Turn down for what? Kolla på min då, senaste modellen. Exhibit hade varit nöjd. Ja, jag landar... Karlsson! Karlsson! Världens bästa Karlsson! Inte med Karlsson på taket, men nästan. Where to, my lady? Ja, ladies. Vi rör oss väl. Spring break! Night time! Day time! Night time! Day time! Ska vi göra som man gjorde förr och samlas vid radion? Kom hit och dansa! Jävlar i min mammas låda. Sitt någon toalett.
sitting on toilet. Det är två killar här ute på åken. Jag kan köra ihjäl dem. Jag kör ihjäl dem. De har ingen vapen än. Nej. Fick du båda? Nej, det är ingen. Men nu sitter han i bilen med mig, den andra. Han kan inte göra någonting. Ska han åka med till Porzinki? Nej, nu har hans polare krypit in så att han kan hila honom. Och jag kan inte göra någonting. Ja. Jag drar ifrån. Det var roligt. Jag har en kompensator. Oj! Oh my fucking god, vad rädd jag blev. Vad var det? Hörde du det eller? Ja. Oh my fucking god, vad rädd jag blev. Jag tror det var en, i alla fall var det lät som att en av mina strängar gick på gitarren. Gud, som ett jävla spöke. Den bara hänger på väggen. Nej, vad jobbigt. Åh, jag orkar inte.